upp till graven. Bam! Där är starten som är så viktig. Det är, vem är det, det är jämnt som satan, men det är his the finest of Greycraft Light. Och Raven är ute och spår. Där kommer Dropkick Raven. Han får luckan. Dropkick Raven har luckan in på upploppet. Han blir såslagen. Jagas av Greycraft Light. Dropkick Raven är svensk mästare. Tvåa. Greycraft Light och trea. Oh my god. Dropkick Raven tog chansen i kurvan när det var trångt.